Do you believe the love of the love? Shurda! Första frågan till dig. Alltså heter du Anis eller heter du Anis? Anis Donde. Jag har gjort 6000 videos där jag säger tja, jag heter Anis Donde mina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Jag säger inte tja, jag heter Anis. Jag säger tja, jag heter Anis eller tja, jag heter Anis. Men tyst, typ det bara. Är väldigt många som säger Anis. Ja, jättemånga. Så jag bara tänkte så här, vilket är det riktiga namnet liksom? Anis. Okej. Men jag tänkte så här, ditt genombrott var ju när du roastade Jocke. Men vad gjorde du innan alltså du fick genombrottet på YouTube? Jag bodde i Dubai. Jag gjorde lite videos på YouTube då också, men det var så här vloggar på engelska som typ ingen kollar på. Och jag gjorde dem av den anledningen att jag ville typ bli känd som så här Casey Neistat och Logan Paul. Jag kollade jättemycket på Logan Paul då. Men det var inte så här jätteseriöst, så jag hade 300 subs typ. Och sen så gjorde jag den videon om Jocke, inte för att det skulle vara på YouTube, utan det var bara typ en kul grej som mina kompisar skulle kolla på Facebook. Så jag visste ju inte att det skulle gå viralt. Jag blev ju lite inkastad, eller kan man kalla det viralt antar jag. Ja, jo, den gick ju viralt. Ja, men vad var känslorna där tycker du? När det började blowa ut på kanske ett content som du inte ville göra från början. För jag antar att du ville göra dina vloggvideos från början fast det inte gick så bra. Och så blev det liksom att du fick byta bana när det gick så otroligt bra när du gjorde dina roast på Jocke liksom. Hur kändes det alltså, liksom, att byta content? Tanken att göra videos på svenska hade aldrig slagit mig då. Nej. Utan det var bara det här Jon Olsson-style-vloggar liksom. Som jag hade i mitt huvud. Alltså jag visste inte ens att det fanns svenska YouTubers typ. Nej. Så att jag vet inte, sen när det väl hände och jag såg siffrorna, då är det så här, jag har ändå kollat på YouTube jättelänge. Alltså jag har kollat på YouTube så himla, alltså från 0, från alltså 10-15 år, alltså så länge jag kan minnas har jag kollat på YouTubers. Så det är jättemånga YouTubers som jag har följt gå från väldigt lite till väldigt mycket och lärt mig väldigt mycket på vägen. Så det var så här, när jag märkte bara fuck, jag ökar med 5000 följare om dagen och trendar hela tiden, då måste jag smida medan hjärnet är varmt. Så jag bara jag tänkte inte så jävla mycket. Och jag jobbade ju heltid då och drev företag och DJade i Dubai. Så det var så här, jag sov typ en och en halv timme per natt. Jag gick och la mig i soluppgången i princip varje morgon. För att jag var inte ens trött, för jag var så jävla taggad. För att det var så sjuka siffror liksom. Jag tror inte det har hänt i Sverige någonsin. Jag gjorde 100k på under 2 månader. Nej, jag personligen har inte sett det eller någon annan liksom göra det förutom inte om man inte så kommer från ingenstans. Nej. Det finns säkert, för jag vet inte, säkert så här Bianca Ingrosso eller någon som ändå har ett varumärke sedan innan. Men jag har aldrig varit med om någon som gör det i Sverige. Jag såg Peter McKinnon, han är en engelsk YouTuber, han är från Kanada, men han flög också väldigt snabbt. Han fick väl en shoutout från KSI, eller nej, jag menar Casey Neistat eller? Nej, det var innan. Alltså jag följde han när han hade typ 12 000. Sen bara gick jag in 200 senare, var han typ 70. För han gjorde väldigt bra videos. Så jag vet inte, allt bara hände och jag bara gasade. Och jag vet inte, det känns, och jag tog så här. Jag tog ju ganska så mycket avstånd från att göra sådana roast-videos som jag gjorde i början på Jocke och Robin och Julia, som var så här direkt inriktat mot någon. Alltså jag visste inte vad jag höll på med. Jag bara gjorde. Ja, exakt. Men du har ju liksom i bagaget att du är en gammal rap-roaster liksom. Du har ändå varit med i så här battles liksom. Ja. Så att, så lite skinn på näsan har du ju när det kommer till roast. Men kände du så här att men jag har roastat Jocke, det går skitbra. Jag måste ligga kvar på det här. Jag måste roasta nästa person liksom. Jag måste ta, alltså var det så du fick den här pressen, stressen typ? Nej, inte så. Nej, jag kände mer så här, okej, jag gör någonting bra. Jag vet att jag är underhållande och jag tror inte att jag måste såga folk för att göra visningar. Nej. Och jag tror också någonstans att kollar man på klippen jag gjorde, då var det så här, jag gjorde en
video som var negativ, vad man kallar det. Mm. Och sen så gjorde jag 10 videos som var roliga, typ i Dubai och sånt. Mm. Sen kom det någon mer sån här håll käften video som var negativ. Jag tycker inte det var negativ, jag tycker bara det är videos där jag säger vad jag tycker. Men folk är ju så jävla, det är så jävla upprörda. I know. Ja. Och sen så hände ju den här Rap Bros grejen som var så jävla stor i USA. Mm. Och vi var med, vi kör. Mm. Jag tänkte vi kan gå in lite på just det ämnet där, Rap Bros. Hur kom vi fram till allt det här? Det var ju du som sa det, du bara vi kör. Ja, var det jag som kom med idén eller? När jag var i Göteborg. Just det var så det var, ja. Här och nu i kameran, jag utmanar den här mannen på Rap Bros. Du kommer få äta. Vi hade nämnt det innan, men då var det på video. Mm. Och då sa jag på video, fuck it, kör. Och sen så... Och det var inte meningen att det skulle bli så stort heller. Nej, det var så, vi ville ju bara, alltså... När vi väl var inne i det och jag bara shit, det här får visningar. Mm. Då satte jag mig själv och bara okej, hur ska jag göra för att det här ska bli så stort och så fett som möjligt? Hur ska vi få det här så att det här är det alla snackar om, som ligger högst upp på trending, som alla reagerar på? Mm. Och det var ju då jag ringde dig på video. Exakt. Och fejkade att jag var arg på dig. Mm. Och jag bara, du har fått fucking hybris. Släpp din fucking roast. Men efter det är du done, eller vad jag sa. Ja, jag minns det. Jag var ju på ställningen på jobbet på den dagen. Och du hade inte sagt till mig att du skulle fejka det här. Så jag bara, what the fuck? Men jag sa det. Det var bara jag. Och inte ens Valle visste det. Valle trodde det var på riktigt också. Och jag bara, Valle, för du och Tarsan var jättenära. Mm. Och jag bara, Valle, ring Tarsan och säg till han att dra sig ur det här. För jag kommer förstöra hans liv. Typ så. Så Valle ringde ju Tarsan och nojade upp honom. Och du vet... Alltså det enda som egentligen inte visste att det var på riktigt, det var jag och han jag bodde med. För då bodde jag inte själv, då bodde jag hos en polare i Stockholm. Okay. Och sen gick det några dagar och vi började hetsa på alla våra sociala medier för att du trodde det var på riktigt och jag är ganska bra skådis. Mm. Så vi började ju skriva till varandra på varandras stories, typ såhär. Jag bara, Clueless, gå till hand dina fucking barn, vad gör du för något? Och du skrev, Anders, du det här. Och sen så fort du släppte din och jag släppte min, då ringde jag dig och bara, jag skojar bara. Ja, ah, exakt. Jo, men det minns jag. Jag minns faktiskt att du sa det till mig. Och sen så garvade vi som fan för att det blev så jävla stort. Ja, det var helt sjukt. Jag trodde ju att det skulle vara någon så här typ som base mentality battle, liksom. Jag är mot dig, du är mot mig och så får vi 100k views var. Jag vet inte vart den här idén kommer att jag skulle trycka in en jävla massa personer, för vi kommer ju till ja, mot dig liksom. Ja, det var också en sån grej som jag tror att du gjorde, att det blev så jävla bra. Ja. Vi gjorde det så jävla satsigt. Mm. Och när jag såg att du tog in 5000 pers, ja, då ringde jag 25 och jag bara, crass motherfucker, nu slaktar jag hela skiten. Akta, nu kommer det tunga artilleriet. Så jag kommer ihåg det, jag la upp en bild, en riktig hiphop-bild, vi står och pekar fuck you studio. Ja. Och skrev såhär, Clueless vem? Frågetecken. Det var så jävla äkta hiphop. Ja, men det var svinbra och det gick ju trending, båda två kom ju på trending, gick viralt och den har öppnat upp väldigt många dörrar, i alla fall för mig. Jag vet inte om den låten har påverkat dig något positivt. Nej. Det är bara att det är så här, det är fett skönt att ha en video med så mycket visningar som man lagt så mycket jobb på. Mm. För det är inte så här, går man in och kollar på YouTubers som är i den storleken vi är i, då är det inte många som har videos med över mille. Nej. Så det är jävligt skönt. Det tycker jag också är riktigt, riktigt nice. Men din är ju typ 2 miljoner, det är sjukt. Ja, det är sjukt. Men din var ju också faktiskt en låt. Ja, det var den ju. För det var en, två utav er som faktiskt var jättebra. Så var det två, tre av er som var sämst. Mm. Men, tycker jag. Men, men det var ju vissa av er som var bra. Och Emilus slaktade ju refrängen, så det blev skitfett. Vi skapar skallgång. Klart visar svart. Timmar upp mot dem, det mina hela ligan till attack. Bop på din vakt. Det här är kyrda slakt. Så jag kan verkligen förstå att folk liksom har... gått runt och lyssnat på den som om det vore vilken låt som helst. Ja, men jag tror ju att Emilus refräng i våran låt gjorde så att låten blev en hit för min sida liksom. Alltså jag tror att den var väldigt viktig i alla fall. Mm, ja, men det tror jag också. Väldigt, väldigt. Men om vi backar bandet lite. Jag vill att vi går fram. Okay. För att det hände väldigt mycket mellan dig och mig efter det här. Mm.
Och här vet inte jag om folk vet egentligen om det var på riktigt eller inte, men allting efter det har ju faktiskt varit på riktigt. Mm, ja, det har det varit. För det började med att du ringde mig när jag var på Dreamhack i vintras. Mm. Och bara, för då hade så här, du hade börjat tappa visningar. Och du bara, vi måste göra 200 slakt igen, Och jag sa till dig, jag bara, lyssna, jag har en fett bra idé. Låt mig komma hem från Dreamhack. Och så ringer jag dig. Du bara, så här. Och sen så var jag på Dreamhack 2-3 dagar längre än väntat. Och helt plötsligt så gjorde du den dissen till mig och skickade den till mig och jag bara, ta bort det här, du tog inte bort det. Så började, men det jag vill komma fram till är att sen gjorde jag den videon där jag, så här, den här besviken videon. Mm. Och jag hade ingen aning om att den skulle ge dig sån shitstorm som den gjorde. Det var 4 rader i den som jag bara bad honom, inte som youtuber, inte som, alltså, som från Anis till Mikael, som från en vän till en annan, för det var det jag trodde vi var. Den blev en hård smäll i min YouTube-karriär, för jag var inte riktigt. Alltså jag var ju rädd. Jag var ju rädd att du skulle ta livet av dig. Ja, nej, så illa är det inte. Alltså så illa, på den nivån var det så här. För du, det var något tillfälle du typ så här startade en livestream, ja, och sen så satt du bara där och stirrade in i kameran. Ja. Och jag bara såhär, hur fuck mår han? Och då dejtade jag en brud och vi låg i min säng. Och under loppet av 4 timmar så skrev du till mig och typ bad om ursäkt. Och sen så sket du i din ursäkt och gjorde en video sanningen om Anis. Fuck you Anis, jävla fett och hit och dit. Och sen så hann du ta ner den, be om ursäkt igen, lägga upp en ny med print screens och ta ner den. Så du ballade ju ur lite. Ja, ja, det vet jag, men det var ju för att du småpikade mig hela tiden. Eller jag kände som att du körde någon så här härska teknik och försökte liksom få folk att tro att jag var typ sjuk i huvudet. Och det, men du måste det, förstå det, vart jag kommer ifrån. Det gjorde mig jävligt pissed off. Men jag tänkte fråga dig, angående den, mest vi ändå inne på just den här videon, din hashtag besviken video. Tycker du inte att din reaktion var lite så här överdriven med tanken på hur du har liksom betett dig mot andra kreatörer på plattformen? För du har också roastat väldigt hårt på andra kreatörer, vill säga då. Men det, för mig så var det där, för grejen är så här, du och jag var väldigt nära då. Vi var väldigt nära, vi pratade i telefon varje dag. Och vi hade precis kommit igenom den här virala grejen med diss tracks. Och det var liksom, det var verkligen så här, det var inte en youtuber till en annan, utan det var en kompis till en annan. Jag bara, yo, kan du ta bort de här grejerna, det är känsligt just nu. Mm. För mitt varumärke, det är svint. Alltså det är så här, och jag sa till dig, jag hade aldrig gjort den videon om du bara hade tagit bort de ramarna. Då hade jag reagerat på den istället och den hade säkert fått massa likes istället för dislikes. Mm. Hänger du med? Ja, jag hänger med. Jag hänger med till 100%. Som youtuber, ja, jag kanske överreagerade, men som kompis absolut inte. Nej, jag kan hålla med dig där och ännu en gång, jag ber om ursäkt för den grejen. Där jag var inne i, jag var väldigt inne i en YouTube-bubbla där allting bara var content liksom. Och jag kände ju, som jag sagt 100 gånger förut, att rap battle är som en boxningsmatch. Man väljer inte vart man slår någonstans, utan det är, man ska knocka den andra liksom. Men så här, du pratar ju som att du är liksom en av de största roast-kanalerna. Och skulle man typ ta Hydra som exempel, om vi skulle ta någon så här, han skulle aldrig göra en hashtag besviken, utan han skulle komma tillbaka med en boom. Varför gjorde du det beslutet att liksom att du skippar liksom göra en roast överhuvudtaget och bara gå på? För att hade vi inte känt varandra, då hade jag förmodligen gjort det. Men eftersom att jag var genuint besviken. Mm. Förstår du? Det var ju i den videon, även om det blir väldigt överdrivet med all musik i bakgrunden och ljussättning och allt det här. Det jag säger, det som kommer ut ur min mun, är 100% ärlighet i den videon. Mm. Hänger du med? Sen det, så här, sen det som gjorde att den blev väldigt slagkraftig, det var ju att jag klippte in dig innan och sen klippte in ditt snack i slutet, jag vet, med text. Alltså, det var ju väldigt snyggt gjort.
Men varenda ord jag sa i den videon menade jag. Det var, ja, det förstår jag. Men det jag kände var ju med just den videon, att du klippte in de här grejerna och sen hade du en sorglig låt i bakgrunden och det kändes väldigt mycket skådespel. Sen kan jag ju förstå att känslorna var äkta, men just videon kändes väldigt skådespel. Det kändes som att you going down, bitch. Liksom. Det, så här, hade jag vetat att den hade haft den effekten som den hade, då hade jag dragit ner på det. Mm. För att det ballade ut. Och det liksom, och om vi ska prata om skådespel, då kan vi ju prata om den videon som du gjorde som svarsvideo på den. Den, jag vet inte, den kommer du ihåg den? Den var, den var skådespel, men det har jag erkänt. Det har jag erkänt. Och den videon gjorde jag ju enbart för att jag ville att du skulle få, ja, jag ville att du skulle få samma smäll som jag fick, men det fick du inte. Och det var exakt därför jag inte fick det. Ja. Du fick den shitstormen som du fick av den anledningen att jag var ärlig i den videon. Det var så här, även om det var lite alltså även om det var de här grejerna runt om som gjorde det slagkraftigt, det absolut slagkraftigaste var ju att jag kände genuint att jag blev sviken av en kompis. Mm. Jo, men jag förstår det du säger till 100%. Varför jag inte tog ditt inte hot kan man väl inte säga, men dina ord på allvar riktigt där med rap roasten, det var ju för att vi hade ett litet tjafs innan där med KO. Och där du gav mig ett ultimatum att välja bort en kompis mot dig och så här. Och jag kände väl lite grann där att nej men fuck, han ska inte få bestämma över mig, utan jag kör min grej, jag kör mitt race. Och jag trodde verkligen att jag skulle få en rap tillbaka, och jag trodde inte det skulle bli så stort som det blev. Så att jag ber om ursäkt för att jag inte tog bort de här fyra raderna. Ja, det har vi redan löst. Vänta, ja, jag måste hämta en rädd. Ja. All right. För det var så här, grejen var så här också att efter, tyst Simba, efter allting hände och du fick den här shitstormen och det lugnade sig, då kom du tillbaks igen. Och då ringde jag, kommer ihåg det här som det vore nyss, jag var på Bromma flygplats, för jag var på väg på ett gig, och då ringde jag dig och jag bara klubbade, för det var någon som hade sett en thumbnail som du la upp, och en video som du tog upp och som du la upp som de printade, sen tog du bort den efter några sekunder. Så du la upp den av misstag. Som hette typ så här: fuck you Anis. Det var den videon när du sa din feta jävla fitta eller vad det var. Och den videon är också ett missförstånd från folk. Folk tror att jag menar att du är tjock och en fitta. Ja, nej, jag vet. Jag fattar det. Du är en fet fitta. Alltså, jag är en stor fitta. Jag fattar det, men jag fattar att andra inte fattar, vilket jag tyckte var jättebra. Nej, men jag såg att Therese Lindgren gjorde en video och bara, det är en annan kreatör som har kallat en annan för fet och fitta. Jag bara, nej, det har jag inte gjort. Men det är så här, för det jag kommer ihåg, då ringde jag dig och jag bara, Clueless, lyssna på mig nu. Jag bara, lyssna väldigt noga på mig. Jag bara, du kommer lägga upp en video på mig nu. Jag bara, jag kommer svara på den. Och så kommer du få samma kuk i dig som du fick nyss. Så jag bara, snälla, gör inte det. Och du var helt, jag vet inte vart du var i huvudet någonstans. Du bara, jag ska göra det. Så la du upp den och jag bara, för mig var det så här, ställ upp min mobiltelefon mot det jävla räcke. Och så började jag babbla. Så jag tog, det var en video jag tog ner. Jag tror den ligger uppe. Någon som har reuploadat den. Men där så svarar jag bara på allt du säger. För att i slutändan, du hade ingenting på mig. I slutändan, det var inte jag som hade gjort fel. Så att oavsett vad du hade sagt till mig, så tror inte jag att det hade haft någon effekt. För att det var allting ligger i att jag bad dig som en kompis, gör inte det här, och du gjorde det ändå. Och sen så efter allt, men sen så var vi fram och tillbaka igen. Och sen så, när vi höll på så, jag till och med demonetizade de videosarna. Jag stängde av monetization på dem. För jag vill inte tjäna pengar på det jävla idret. Så det åkte upp typ 3 videos på en dag, du och jag, fram och tillbaka. Sen tog jag bort alla när det var över sen. Och det var så här, för jag var tvungen att göra ett svar. Jag var tvungen att göra ett svar när du la upp en sån, eller försökte göra exposer, vad fan man kallar det. Men så fort jag fick ett svar så var det lugnt. När det kommer till effekterna. Men det var så fort du la upp en video, då kommer 20 kommentarer, jag hoppas du dör typ. Och sen så fort jag svarade så var det åt andra hållet. Så det blir en sån här pajkastning fram och tillbaka. Ja, men exakt. Jag kommer ihåg det, för hon, den tjejen som jag träffade då, hon bara, det här är så jävla pinsamt. Hon bara, jag skäms. Alltså jag skäms också för den tiden. Jag skäms inte bara för rap roasten eller att jag inte...
kunde ta bort de här fyra raderna, utan jag skäms för människan jag var just då. Jag var väldigt, som jag sa, jag var väldigt inne i en YouTube-bubbla. Allt kretsar kring YouTube, allt kretsar kring content. Och när jag fick den här smällen så hamnade jag i en svacka. Och det var bara så här, fuck it, jag skiter i min YouTube-kanal. Det var, alltså det, man bara kom i en sån liten svacka. Men kände du aldrig typ så här, fuck, vad har jag gjort liksom? Nej. Jo, aldrig. Fan. Nej, det är klart, jag är en människa. Ja. Och så här. Men du måste förstå att ur min sits så var det så här, du försökte knulla mig ordagrant, K-L-L-A. Ja, men jag förstår din sits, men samtidigt, du har yttrat dig flera gånger på YouTube som att du är the roast champ. Och då ska man kunna ta en roast. Ja, men det är det här, jag tänker aldrig på det här. Du och Banjo, ni har sagt det här 600 gånger. Ja. Att så här, jag tror the king roast, roast king, roast king. Jag har aldrig i mitt liv tänkt i mitt huvud jag är kung av roast. För att gå in på min YouTube-kanal, det är 6000 olika grejer. Men, utan det är ni som har målat upp det här. Och sen säger, Alice roastar, men han kan inte ta en roast själv. Det är för att alla gånger som ni har sågat mig, så har det varit baserat på bullshit. Det är det enda det har varit baserat på. Det har varit baserat på skit. Det har aldrig varit så här svart på vitt. Det här är så jävla fel. För nu ska du inte säga ni, utan du får du säga Anjo. För jag har mina rap roast på dig. Och sen har jag några dina expose-videos på mig. Jag har två videos som jag gick på dig efter att du gjorde din hashtag. Men resten har jag inte gått på dig liksom. Nej, men det var ju ett gäng videos du gjorde. Du vet, jag kommer inte ihåg hur många det är. Och saker hade tagits bort, jag minns inte. Men det jag minns är att det var just ni två. För ni var så tag team då också. Och sen efter ni hade gidrat, eller efter vi hade gidrat och det hade lugnat sig, då gjorde du och Anjo diss tracks mot varandra. Och då reagerade jag på dem. Och då var ni också jättearga på mig. Och båda ni försökte sänka min kanal igen. När du reagerade på våran, jag var aldrig riktigt arg på det. Jag var ju mer så här, du har fuckat hela min kanal och nu ska du komma in. Det gick bra igen, flowet går bra igen. Och när du pratar till dina följare så är det ju som det är som att Gud har tittat ner från himlen och pratat. Det är bara så här, Ani sa så här, då är det så här, han är fattig på rappa, och så kommer de in och så ska skriva att man är fattig på rappa liksom. Det är någon konstig effekt du har där liksom, att det är inte bara jag som har det. Det här är fett intressant. Matgeek gjorde en video på hon Miss Lisebell. Du såg att det var så jävla bra tycker jag. Men han gjorde den videon som var så jävla gubbig och politiskt korrekt och så här riktig farbror förklarar. Men effekten av det hade var exakt samma som om jag hade gått och bara gjort en roast McToast i brödrosten på henne för hennes fake historia. Och det är jävligt intressant. Jag tror att det är oundvikligt, vilket är väldigt synd, för det har aldrig varit mitt syfte. Någonsin, det har aldrig varit med sig att Don V när jag reagerar på hans videos eller på dig, eller på Anjo. Jag har ordagrant bara sagt vad jag tycker. Ja, men det har alltid varit min så här. Det är samma sak när jag släppte Kördaslag 2.0. Jag hade inget agg mot den jag skrev låten, inte när jag släppte den heller, utan det var bara roast. Vet du vad det handlar om i slutändan, tror jag. Jag har tänkt på det mycket. Jag tror att du var lat. Du hade spelat din musikvideo, du hade spelat din låten. Du bara, ska jag göra om allt det? I mitt huvud är bombsäker på att du tänkte, jag måste göra om allt det här för 4 bars. Ja, men så var det. Jag undrar hur det hade sett ut om du bara hade tagit bort de 4 barsen. Ja, men jag undrar hur det hade sett ut ifall du bara kunde ta de där 4 barsen. Du är ändå Rose-kanal, mannen. Men ja, skitsamma, jag fattar den grejen. Vi släpper den grejen, tycker jag. Tycker du jag är en Rose-kanal? Jag tycker att du hackar på folk. Jag skulle se det som en roast-kanal. Jag tyckte det var lite komiskt när du gjorde en reaktionsvideo på min rap roast när du sa du kan aldrig bli den största YouTubern i Sverige eftersom att du baserar ditt content bara på andra. Men det är ju exakt det du gör. Visst, du gör den här du gör den här när du går på restaurang och käkar mat, absolut, det gör du. Men annars är det roast på folk, det är reaktionsvideos på andra människor, så att du har ju också content bara på andra. Lyssna på vad jag säger i den videon. Jag säger exakt så här.
Och visst, jag gör också väldigt mycket reaktionsvideos, men jag tycker att göra reaktionsvideos är en konst, för att du det är extremt mycket enklare att göra bra nyheter än att göra bra reaktionsvideos. Och det är också en sån här grej, om ingen gör bort sig, då har du typ ingenting att prata om. Absolut, men jag gör inte bara heller, nyheter. Jag gör ju också dokumentärvideos, ja, som jag har börjat med, som det kommer komma fler grejer av. Lite musik så. Det är ju ganska, och jag tycker det är skitbra. Jag tycker du gör det helt fan, ett bra jobb som fan. Men det jag menar med det är att säga Sveriges störst bästa youtuber är omöjligt att säga för någon som gör nyheter, tycker jag. Det är min åsikt, så behöver inte jag ha rätt. Det är bara vad jag tycker om det. Nej, jag håller med dig om den åsikten. Jag tycker inte att en person som till exempel mig, som håller på med nyheter, förtjänar att bli den största. Eftersom att jag tar upp vad andra människor gör. Jag bara liksom repeterar på plattformen. Exakt, det gör inte jag. Utan jag reagerar, skämtar, och det är en helt annan grej. Ja, men fortfarande på andras content. Så det är inte så att du har gått ut, skrivit eget manus, gått ut och gjort eget content. Alltså du sitter liksom på en datastol framför skärmen, precis som jag gör, reagerar i på många fall, ja, men gå in på min kanal och kolla hur mycket vloggar som ligger där. Det har du, det finns på min kanal också. Som är med, och jämför kvaliteten på de två. Safari! Jag har förstår du vad jag menar? Jag säger inte att jag heller förtjänar att bli Sveriges bästa eller största youtuber. Jag vill bara göra det. Jag tycker reaktionsvis är fett roligt. Jag har hittat en bra formula på det. Och det enda jag anser är att det är betydligt mer konstnärligt, och det är betydligt svårare att göra nyheter, eller ej, att göra reaktionsvideos än att göra nyheter. Okej, men om vi backar bandet lite nu och går tillbaka till ämnet, så tänkte jag kolla med dig, hur blev du signad till Warner? Alltså var kom det ifrån liksom? Det var strax efter jag hade passerat 100k. Jag satt och kollade min mail och såg att jag hade fått mail av någon som jag hade missat det. Så det låg lite längre ner, och så visade att det var en A&R på Warner som bara tja, tycker du verkar fett driftig, fett intressant, jada jada, vi tar ett möte. Jag bara okej. Så gick jag dit, tog ett möte med dem, visade liksom musik som jag har gjort, musik som jag har färdig, musik som, och där vi bara snackade fram och tillbaka. De lärde liksom känna mig, vad jag kan göra och inte, hur mycket liksom musikkunskap jag besitter och alla de här grejerna. Och de var helt sålda och bara vi kör. Men hur hittar de din musik, eftersom att allt hände ju tack vare YouTube. Ja, men det var inte alltså, jättemycket musik på YouTube, och man såg inte jättemycket av dina DJ-skills på YouTube på den tiden, vad jag kan minnas. Det fanns videos. Ja, det fanns, okej. Det är fint, de ligger kvar, videos, just det jag DJ-ar. Och det var ju just det att de såg ju någon som hade hype. Och sen så när jag satte mig med dem, då sa jag det till dem att säga, jag vill inte att det här ska liksom handla om mig som youtuber, utan det är jätteviktigt att om vi gör det här, då ska vi forma mig som artist. Då ska vi forma mig som artist, så jag inte hamnar i det här youtuber-artistfacket, utan det är liksom, det ska vara att jag är artist liksom, och musikproducent och DJ, och inte att nu, och det ska liksom vara att DJ-producenten Anders Don Demina släpper en låt och inte YouTube liksom så. Och så, ja, har vi liksom och så har vi lagt upp en plan efter det och så vidare. Alltså jag tycker ju personligen att Warner har gjort ett jävligt bra jobb med dig. Det tycker jag också. Jag har världens bästa team. Alltså allt från, jag har ju en person som sköter mina bokningar på Live Nation som gör ett helt fantastiskt jobb. Jag har en manager som heter Robin Svensk som gör ett fantastiskt jobb. Min A&R Robert Skolonska gör ett fantastiskt jobb. Hela PR-avdelningen, alla gör,
alla vi har liksom fattat visionen kring artisterna, Anison Domina, och vad vi vill åstadkomma. Så att vi är, det är ett jävligt sammansvetsat team, och jag tror att det är det som gör att det blir bra. Ja, men det tror jag också. Alltså man kan ju se bara det här året. Du har ju varit med Marcus och Martinus, eller vad de heter. Ja. Du har varit överallt. Mello. Ja, Mello också liksom. Ja, det är helt sjukt liksom. Du har gjort musik med Samir och Viktor. Ja, fan. Du har släppt två riktigt feta singlar också. Yeah. Speciellt din sista singel där. Wasted. Den är superfet. Väldigt bra mycket. Producerad. Men då kan vi fråga den frågan. Är det du som gör din egen musik? Ja. Hur det går till, det är många som... För att det är mer människor involverade, och så jobbar alla artister. Jag sitter med i grundproduktionen, tar fram ackord, melodier. Sen när vi har en låt färdig och det ska iväg på mix och master, då drar jag därifrån. Sen så är det någon som sjunger, det är inte jag som sjunger. Sen så är det någon som skriver det de som ska sjunger. Och inte bara skriver text, utan även en topline. Och det betyder att hur de ska sjunga, om man säger så. Men så du är verkligen där och du plingar liksom på borden. Det är inte så att du bara, de spelar olika demos så här. Ja, men det här låter bra, men om ni ändrar basen lite så här så blir det är inte så. Nej, okej. Okay. Sen är det, jag vet vart du är på väg, och det är väldigt vanligt att folk gör så. Det är det. Och jag pratade om det här väldigt tidigt efter jag sågade Jocke om det här med Ghost-producenter. Och jag anser, just för mig, som de jag jobbar med är väldigt, känner jag sedan 10 år tillbaka. Det är jag, Richie, och så är det Jimmy Jansson. Han Vika Gunga, som är med på tåget. Och Richie och jag har känt varandra i 10 år. Han vet exakt hur jag tänker, jag vet exakt hur han tänker. Så när jag sitter, det är liksom, det kan vara att jag sitter och tar fram ackord, jag sitter och spelar ut melodier, och Richie kan säga till mig, du kanske borde göra så istället. Eller att han sitter och tar fram melodier och ackord, och jag sitter och honom ändrar saker sig och så. Det jag tycker, det som i slutändan är viktigast, det är att man besitter musikalitet och kunskap. Det är att jag kan sätta mig och göra om de här låtarna från början till slut igen själv. Hänger du med? Men finns inte en enda DJ som mixar eller masterar sina grejer själv. För att det krävs, nej, det är en helt är egen klart. Vetenskap. Och... Nej, men det var också därför inte jag tog med Roddes nyhet i min video. För att jag kände att det fanns inget belägg bakom det, för att det finns också artister som får musik till sig. Men det är fortfarande inget fel med det. Liksom, för att de som har gjort det, som får musik färdiggjort, liksom, de har ändå byggt sig ett brand och kämpat sig hårt för att komma upp till den positionen där man faktiskt kan få en låt till sig liksom. Jag tycker det handlar om att faktiskt vara musikalisk. Det är det jag anser är så här jätteviktigt. Jag känner själv att så här, just de här två låtarna, så har jag varit väldigt delaktig från början till slut, även i mix och master och så. Men jag är inte världens bästa låtskrivare. Och vad låtskrivare innebär, det är att skriva text. Exakt. Utan det finns folk som sitter dag och natt, och det enda de gör är skriva text. Ja, exakt. Behöver du hjälp med text någon gång, så kontakta mig. Jag är ganska duktig på att skriva. men Anis, om vi backar bandet lite grann då för alla följare som kollar här, som är väldigt intresserade av dig. När tog du beslutet att flytta från Dubai? För vad jag har fattat det som, så var du en väldigt framgångsrik säljare där nere som tjänade bra pengar och bodde väldigt flott. Det var ju ganska stor risk att bara så här, jag slutar och satsar på min YouTube-kanal så här. När bestämde du dig för att nu gör jag det här? Alltså YouTube hände, jag tror jag hade 60-70k när jag åkte hem till Sverige för att göra sommarturné som DJ. Och för mig var det bara siffror då. Jag fattade inte hur stort det faktiskt var. Och så här, jag bara, vadå 60 000 följare, vad fan är det? Och så klev jag av Arlanda. Jag hann inte komma ut från Arlanda innan en tjej bara, hej, får jag ta en selfie med dig? Och jag bara säger, jag tror du blandade ihop mig med någon annan. Och det var där någonstans jag bara, shit, jag kanske borde vara hemma. Och sen när jag var hemma en månad, och då insåg jag bara, shit, det här är på riktigt. Och, så här, och när jag bodde i Dubai och drev företag och DJade och spelade på så här kändis efter fester, och jag levde jävligt gött, så jobbade jag
väldigt hårt och jag vaknade fortfarande varje morgon och gick till kontoret. Medan här, så, nu så vaknar jag varje morgon och gör det jag älskar, vilket är att göra musik och göra videos. Och åka runt på turné och DJ. Så att det är klart det fanns en risk bakom det, men det var ju en risk värd att ta, för att en sån här chans får man bara en gång i livet. Så, man ser. Ja, exakt. Jag håller med dig. När var det ungefär du kände att du kunde leva på din dröm? Alltså nu behöver jag inte jobba mer med vanligt liksom svenssonjobb, utan jag kan vara DJ och jag kan vara YouTuber. När var det du kände ungefär så? Typ strax innan jag satte 100k, när jag var typ 90k, då var jag bara shit. Jag märkte själv på så här hur samarbetena gick och hur AdSense gick och spelningarna, hur mycket mer i betalt jag kunde ta helt plötsligt. Och det var väl då jag insåg att så här, ja, det här går fan att göra. Och sen vart jag signad av Warner. Och då var det också så här, då behövde jag ju flytta hem för att det skulle funka liksom. Så jag tvekade inte så mycket, utan det kändes som att jag så här, okej, det här är bra, det här är rätt. Men det var också, jag kommer ihåg det, det var ett tillfälle under allt det här, du vet, när YouTube fortfarande var nytt. Jag hade 60, mellan 60 och 100k. Och det, min telefon ringer hela tiden och mail hit och sms och alla drar i en och du vet, så här, jag satte mig ner, det var ett tillfälle jag bara bröt ihop. Och det är inte många som vet det, men jag bara stängde av min telefon och satte mig och grät i typ 20 minuter. Och bara fick ut all den här paniken och så bara fuck it, nu gasar vi igen. Så att det har ju varit väldigt mentalt påfrestat, väldigt mentalt påfrestande år. Och jag har jobbat väldigt, väldigt, väldigt hårt det här året. Jag kan ju säga direkt att jag hade aldrig pallat med att göra det du gör. Alltså jag följer dig på Instagram och på YouTube. Och man ser så här, nu är jag i Karlstad, nu är jag i Umeå, nu är jag i Grekland och alltså, nu är jag i England. Alltså det är så här, shit, ena dagen är du i London typ, och andra dagen är du i Sverige. Alltså det är så här, det går för fort. Och det är alltså, och så ska det har du ha varit, en YouTube-kanal på det också. Det har varit väldigt många tillfällen där jag har önskat, bara shit, jag önskar att jag bara var DJ, eller shit, jag önskar att jag bara var YouTuber. För att det är som att ha två heltidsjobb. Men om du var tvungen att välja YouTuber eller musiker, vad hade du musik, valt då? Musik, alla dagar i veckan. Det är så. Jag har gjort musik hela livet. Jag började spela piano när jag var bebis. Jag har liksom blivit uppvuxen i ett musikaliskt hem. Jag har gjort musik så länge jag kan minnas. Och det råder inget tvekan. Men jag älskar att göra YouTube. Och jag ligger, bortsett från sommaren, när... Alltså nu är det sen, nu på hösten, under sommaren är det svårt för mig att hinna göra YouTube, för att jag är på turné hela tiden. Som du säger, ena dagen är i Karlstad, andra dagen är i Marbella. Men nu på hösten, jag älskar hösten, för att då är det så nice, för då har jag mycket tid att göra videos och framförallt mycket tid att sitta i studion och göra musik. Och bara kombinera de två och sen göra det 2-3 spelningar i månaden. Och sen bara tillbaka in i studion, tillbaka och göra videos, tillbaka in. För då känner jag mig driven och kreativ hela tiden. Och det här alternerandet, det tar koll på en. Men om vi börjar runda av den här videon lite grann här, så tänkte jag bara avslutningsvis fråga dig, vad tror du, eller vad vill du rättare sagt att din YouTube-kanal samt din musikkarriär ska vara mot nästa år? Alltså har du några mål som du vill sätta mot nästa år liksom? Jag vill att en av singlarna vi släpper nu ska streama 10 mil. Det är ett högt mål. Ja, alltså på typ, alltså på några månader. Men 10 mil är, och topp 10, topp 50. Wasted satte 25:e plats som bäst på topp 50, vilket är sjukt. Och det hade aldrig varit möjligt utan alla er som kollar på mig där hemma, så fett med kärlek till er. Men det är väl, och sen jag vet det, på YouTube har jag inte tänkt så mycket, för jag har varit så insyltad i musiken på senaste, men jag skulle väl säga att jag vill fortsätta ha den här kärleken som jag har just nu till att göra videos. Det är det viktigaste för mig. Sen är det kul att siffrorna är bra. Det är klart, det är väldigt motiverande och det är kul som fan. Men som sagt, YouTube är inte allt för mig som för många andra av er som gör. För som bara har YouTube. YouTube är en av de sakerna jag gör. Och det viktigaste för mig, och det här gäller musiken också, DJ:n, att det ska alltid vara fett kul. Det är klart att det är mycket jobb, men det ska inte vara jobbigt. Nej. Utan jag vill hela tiden känna sig. Som idag, jag har suttit och redigerat i 6 timmar i sträck. Och dagen har bara sprungit förbi, men klockan är 2 på natten snart. Jag började redigera vid typ 3. Damn.
Så att det är det som är prio för mig. Så, och jag försöker inte sylta in mig så mycket på siffror. Men inom 365 dagar så vill jag sätta 200k i alla fall. Nice. Det är bra. Det är bra. Bra mål tycker jag. Jag tror inte det är omöjligt om jag fortsätter gasa på. Nej, absolut inte. Jag tycker att YouTube har gått väldigt bra för väldigt, väldigt många av oss nu på senare tid. Det känns som att intresset har börjat komma tillbaka till YouTube. Det känns som det var en liten svacka där innan sommarlovet. Och sen så kom det en bra boost liksom. Men när det kommer till musik, jag måste bara få avslutningsvis fråga dig. Tror du att du kan bli en huvudakt i Mello till nästa år? Aldrig. Jag vill inte göra Mello på det sättet. Alltså? Det är inte rätt forum för mig. Jag tror däremot att jag eventuellt kan typ, så här, en dröm jag haft hela livet, spela på Summerburst. Mm. Det tror jag är absolut inte en omöjlighet till nästa sommar. Nice. Så det är väl det som är liksom riktningen som vi tar. Det är liksom Mello är inte rätt forum för mig. En DJ ska inte vara på Mello. Kanske inte. Men jag tror, nej. Du hade passat. Jag tror det hade passat. Någon tjej hade sjungt och du spelade DJ där. Det hade varit bra. Jag tror det hade gått hem. Alltså om jag hade varit med i Mello, då hade jag sjungt eller rappat själv. Ja, det är smart. Men kommer du satsa på något mer än DJ-karriären? Alltså det kanske blir lite rapmusik och sånt också via Warner eller? Vi har lite grejer. Bagaget. I bagaget. Julrap-grejen var ju via Warner. Ja, just det. Den var faktiskt fet. Jag minns att din bror var på mig ett jävla bra tag. Gör en sån jullåt, det kommer bli skitbra. Men jag gjorde aldrig det. Men han visste ju vad han snackade om, din brorsa. Okej, men fan. Tack så hemskt mycket Anis för att du ställde upp och tjötade lite med mig. Jag kommer länka Anis kanal i beskrivningen. Så gå gärna in och ge han lite kärlek. Ge han lite löv, lite support. Om inte annat, gå in och kolla på hans videos ifall det är någonting ni tycker om. Så ses vi när vi ses, Anis. Det gör vi, maestro. Ha det bäst. Jalla, tjo. Tjo.